damer. Nu är det dags för veckans baby igen. Och denna veckan så skulle jag vilja slå ett slag för stilettotipparna. Och vårt gellim som är grymt bra. Så att jag ska fästa stilettotippar här på min modell. Och modellen idag är Abby. Minsann idag. Jag har förfilat tippar som ligger här på bordet. Det är viktigt att man förfilar dem så att de blir mer flexibla, för att då är det lättare att fästa dem. Så att det är gjort. Jag har preppat Abbys naglar på ena handen och så ska vi fästa tipparna då. Då tar vi första tippen här. Lillfingertippen. Och sen så brukar jag alltid ha en pad bredvid så här så att jag kan torka av spetsen på gellimmet innan jag skruvar på korken eller jag lägger den ifrån mig. Så jag börjar så här och fördelar ut gellim i tippen. Och här är det viktigt att man får det hela vägen ut i snibbarna på tippen. Så. Och sen så tar jag tippen, lägger den mot nageln så här en gång och sen så lyfter jag den. Och anledningen till varför jag gör det är för att gellimmet är ett kontaktlim. Så att vi behöver lim på både tippen och nageln för att få den att fästa ordentligt. Och sen så trycker jag dit tippen och håller kvar en stund. 10 sekunder någonting ungefär håller man kvar tippen. Så, när jag har gjort det så tar jag fram vår dekorationspinsett. Ser du den där? Så. Ni har säkert varit med om när man arbetar med handskar och man ska trycka till snibbarna här att man lätt fastnar med handskarna, så då blir det plasthandskar kvar vid tippen. Så då tar jag vår dekorationspinsett och så trycker jag till snibbarna på tippen så här och håller kvar. Så slipper man att råka ut för att plasthandskarna går sönder eller nitrilhandskarna går sönder, och man slipper fila bort nitrilhandskarna från tippen sen. Så. Då tar vi nästa tipp. Lägger lim på insidan hela vägen ut på snibbarna. Så. Trycker den mot nageln så att jag har lim både på insidan av tippen och på nageln. Och sen trycker jag dit tippen. Och här fokuserar jag på att den ska fästa i mitten på nageln, eftersom snibbarna trycker jag till sen det sista jag gör liksom. Så att fokusera på mitten på tippen vid kontaktytan. Och så trycker vi till snibbarna efteråt. Och precis som jag sa, ungefär 10 sekunder får man hålla för att tippen ska fästa. Och sen tar jag dekorationspincetten igen och trycker till snibbarna. Så. Då tar vi nästa tipp. Så, nu har vi fäst alla tipparna här. Och då är det dags att börja fila lite grann. Nu ska jag fila till formen. Någonting som jag tycker är positivt med stilettotipparna, det är att jobbar man inte med mall så är det perfekta tippar att använda om man vill ha ballerinaform eller mandelformade.
Så att jag ska klippa av yttersta biten här på tippen. Så. Och då har jag nästan automatiskt en ballerinaform liksom på tippen. Så. Jag tror jag tar ringfingret, jag tror det syns bäst där. Nu ska jag göra en mandelformad nagel och då vinklar jag filen så här under så att jag filar bort hörnorna först. Så. Håller på tippen, vinklar filen så att jag gör liksom grovjobbet med hjälp av att jag vinklar filen. Så. Och då har jag rundat den. Sen kan jag gå in och finjustera efteråt så här. Så. Sen går jag in och filar bort snibbarna bland annat. Och här brukar jag alltid göra så att jag håller filen rakt från början så här på båda sidorna och filar bort yttersta delen på snibben. Efter det så vinklar jag in den lite så att jag följer formen på tippen. Så att jag tunnar ur den hela vägen nerifrån kanten på tippen. Så. Och sen tunnar jag ur den i framkant. Och ruggar upp ytan, filar mot mig. Och när jag har gjort det så går jag in och så filar jag bort skarven på tippen. Och här är det viktigt att man inte kommer upp och filar på naturlig nagel så att man filar sönder naturlig nagel. Utan håller så att ni filar precis vid kanten på tippen. Så, och sen så buffar jag så jag ser att jag verkligen har fått bort skarven. Så, här har vi en mandelformad nagel, lite längre längd kanske. Och så är det bara att lägga material ovanpå. Om man jobbar med gel eller akryl spelar ingen roll. Men stilettotipparna är grymt bra när det gäller att göra ballerina eller mandelformade. Eller stiletto. Eller stiletto också, faktiskt. Absolut. Så här ser det ut när tipparna är färdigfilade. Får ni till en bra bild här? Och detta är alltså stilettotipparna och enklast att fästa dem är med vårt gellim. Men var noga med att tunna ur tippen innan ni fäster den så att den blir mer flexibel. Så är Abby riktigt snäll här nu så kommer hon få en hand med naglar. Det är snällt. Det är jättesnällt. Ja, men ja, som sagt, veckans baby denna veckan är alltså stilettotipparna, Rikis stilettotippar, Rikis gellim och dekorationspincetten. Tips och tricks från oss här i Skåne. Ses nästa vecka, hej hej!